Hur fin var Drill, tycker du, Jorma? Ja, jättefin, och hästen och fin dyp och han nu, och tyckte för den första gången prostat och bakom bilen och tyckte jättefin, och jag tyckte jag var bra stam. Jag fattas eller, bara, Ridley Express och Varen. Och jag kan köra båda två, titta, vad fina hästar. Men han har lite att leva upp till då kanske. Ja. Att bli så bra som Ridley Express och Varen, det kan man inte begära. Ja, bra stam och hästen och jättefin, och man har mycket enkel och idag. Ja, det var inga konstigheter, inga problem? Nej, inga problem, och jag slapp och ut och nu och alla krafterna kvar och slutet också. Ja, bra. Härligt, stort grattis till andra segern. Oj, hur är det?